Vi ska prova en annan händelse. Och den här gången ska vi ta när denna sprite klickas på. Alltså inte när vi startar med flaggan, utan vi kan också klicka på själva spriten. Och vi kan ändra x med 10 steg. Och då vi klickar så rör den sig 10 steg för varje gång. Lägger vi minus så går den bakåt. Om vi är vid kanten så ska vi studsa och det ska vi prova. Då går den inte över kanten alls. Glid på en sekund till en slumpmässig position.